Så, nu ska vi dra igång om ett par minuter bara. Men om det är någon som inte vill sitta här uppe så går det alldeles utmärkt att sitta nere vid kaféet också. För där finns det nu högtalare utanför huset som låter. Så man hör precis allt som händer här inne, där nere också. Om det är någon som är orolig för smittorisk och sånt. Så annars är ni jättevälkomna att stanna kvar här. Och
välkomna till dagens sommargudstjänst här ute på Bänkåsviken. Och ett särskilt välkommen till er som är här för första gången. Vad kul att ni är här. Idag är det Nils Eriksson som predikar och dagens tema är tvivel. Simon Sigurd kommer att dela några verser från Johannesevangeliet om det. Och det är Sound of Joy som leder oss i lovsång. Och jag heter Isak Ågren. Men nu tycker jag att vi ställer oss upp och så sjunger vi tillsammans Bara du Gud. I dig har ni
Nu så, nu tror jag det på. Hallå, hallå. Jag ska dela några verser ur Johannes evangeliet. Och det är kapitel 20, vers 24-29. Där står det så här. En av de 12, Thomas, som kallades tvillingen, hade inte varit med när Jesus kom. De andra lärjungarna sa nu till honom: vi har sett Herren. Men han sa det: om jag inte får se spikhålen i hans händer och sticka fingret i spikhålen och sticka handen i hans sida, tror jag det inte. En vecka senare var lärjungarna samlade igen och Thomas var med. Då kom Jesus, trots att dörrarna var reglade, och stod mitt ibland dem och sa det: frid åt er alla. Därefter sa han till Thomas: räck hit ditt finger, här är mina händer. Räck ut din hand och stick den i min sida. Tvivla inte utan tro. Då svarade Thomas: min Herre och min Gud. Jesus sa till honom: du tror därför att du har sett mig. Saliga är det som tror som inte. Saliga är det som inte har sett men ändå tror. Ska vi be tillsammans? Tack Jesus för att vi får träffas tillsammans och fira gudstjänst. Och tack Jesus för att du är här mitt ibland oss. Tack för att vi bara får komma precis som vi är. Med alla våra tankar, om det är glädje, om det är tvivel, om det är sorg. Du vet precis vad vi bär på Jesus. Och tack för att vi bara får vara helt ärliga och vara helt öppna inför dig. Behöver inte sätta på någon mask eller något annat. Så är det tack för att vi får ha den här stunden tillsammans. Där vi får kanske lära känna dig ännu bättre. Och se lite mer av vem du är. Så jag behöver be att du ska röra i våra hjärtan den här stunden. Och vara med oss på ett alldeles särskilt sätt. Amen. Som har skapat allt det sköna som jag ser. Är det du som gör att regnet faller ner? Är det du? Är det du som gör att solen lyser klar? Är det du? Thank you.
nu tror jag har fått igång micken också. Vad bra. Finns Gud på riktigt? Tuff fråga. Och en som många har ställt sig genom tiderna. Dels finns det ju vetenskapsmän som tänker i form av fine-tuned universe theory och evolutionsteorin. Så de har den modellen. Och så finns det filosofer som tänker sig sånt som teodicéproblemet och andra sådana argument. Men jag tänkte mer på oss kristna, vi vanliga kristna, som inte är liksom jätteinriktade på någon av de här modellerna. Och då pratar jag naturligtvis om tvivel. Tvivel träffar oss alla lite nu och då. Jag själv tvivlar ibland. Jag tror säkert att, ja, jag skulle säga att alla här inne har tvivlat åtminstone någon gång. Och då finns det ju naturligtvis en massa olika sorters människor. Man kan säga att varje människa bär sin egen börda, eller vad man ska säga. Det var färdigt. Nej, okej. Det finns de som är lite mer emotionella och tänker på känslan när man ber och känner av liksom att det här måste vara något större. Och sen finns det de som är lite mer logiska och tänker mer i form av bevis. Hur kan universum vara så här perfekt för människor? Och den här känslan, det kan ju faktiskt vara bara mitt undermedvetna som busar lite med mig. Men jag tror, ja, kristendomen är en relation. Det är en relation till Gud trots allt. En individuell relation till Gud. Alla relationer är olika. Om man tänker så här, min mamma känner mig på ett annat sätt än vad min pappa gör. Inte mer eller bättre och inte heller mindre eller sämre. Utan bara, vi har en annan relation. På samma sätt har jag en annan relation till min sambo som än vad jag har till mina föräldrar eller mina vänner. Och det kan finnas de här inne som inte egentligen känner mig särskilt väl, men som ändå har förstått någonting om mig som ingen av dem som känner mig väl har gjort. Jag tror det är på samma sätt med Gud. Vi har alla någon typ av relation till Gud. Det finns vissa som har en väldigt nära relation när man pratar med Gud dagligen. Och så finns det de som har en längre relation. Kanske inte ens tror på hans existens. Personligen så kan jag ha lite svårare att tro på den här emotionella sorten. Jag är mer lite logisk av mig. Så min kristna tro är lite avvikande min världsbild. Det är liksom den saken jag tror på trots att jag inte kan bevisa. Jag kan inte ta på den, jag kan inte se den. Och naturligtvis tvivlar jag ibland. Men jag tror inte att tvivel nödvändigtvis i sig är någonting dåligt. Vi är trots allt gjorda i Guds avbild. Och han vet hur svårt vi kan ha att acceptera någonting vi inte ser. Efter Jesu uppståndelse så kan vi läsa om faktiskt precis det som Simon läste. Det var kul att det var så. Hur apostlarna träffade Jesus efter Jesu uppståndelse. Och sen, senare när de träffar Thomas, så säger de till honom att de har sett Jesus uppstånden. Och då säger Jesus att nej, men det tror jag inte. Om jag inte själv får se honom, om jag inte själv får se spikhålen, då kommer jag inte tro på det här. Och då får ni tänka på att Thomas hade följt Jesus i flera år. Åtminstone två är det uppskattat, antagligen längre. Thomas har själv sett Jesus bota de blinda, alltså att de botar de lama. Han har till och med sett honom återuppväcka de döda. Och när man pratar om Lazarus ändå, när Jesus fick höra att Lazarus var sjuk, så ska ni komma ihåg att i området där Lazarus bodde var alla lärjungarna nära att bli stenade sist de var. Så det är farligt att åka dit, riktigt farligt. Det sa många också till Jesus, men han beslutade ändå få åka. Och då var det Thomas som sa, låt oss gå och dö med honom. Så säker var han. Så stark var hans kärlek och lojalitet till Jesus. Men ändå var det han som inte kunde acceptera att Jesus hade återuppstått. Trots att de andra apostlarna, hans nära vänner, lovade att de hade sett honom. Till och med Thomas hade tvivel. Men sen 8 dagar senare så träffade han ju Jesus också.
Och Jesus inbjöd dem att komma närmare och få inspektera spikhålen. Och då säger han, du tror för att du har sett, men välsignade vare de som tror utan att ha sett. Men det är inte på ett sätt som är fördömande mot Thomas egentligen. Han verkar inte arg på Thomas. Han bara konstaterar att du behövde bevis. Men att det kommer finnas de som inte behöver bevis. En dag kommer Jesus inte vara här. Det finns fortfarande folk som tror på honom. Jag tror verkligen att kristendomen är fokuserad kring en personlig relation till Gud. Och därför kommer allas relation att vara olika. Det är lätt att glömma det. Och ta avstånd från människor som verkar tro på ett annat vis än vad vi gör. Men jag tror också att det kan vara farligt att fastna i den typ av, i den form ens tro har just nu. Tron ska utvecklas med tiden. Den gör verkligen det. Inte stagnera, utan Bibeln säger att vi måste acceptera Jesus i våra hjärtan. Men de säger också att vi ska söka kunskap. Om man söker på ordet kunskap i Bibeln så dyker det upp ofta. Mycket ofta. Framförallt i ordspråksboken. Där det hela tiden säger sök kunskap. Inte hålla avstånd från den. Jag är rädd att vi kristna ibland låser in oss i vår egen lilla låda. Och att här har vi andra kristna som vi lyssnar på. Vi behöver inte lyssna på de här andra som tror något annat än vad vi gör. Men vi beklagar oss också att andra inte blir kristna och att de inte lyssnar på oss. Lite svårt att argumentera med någon om man inte lyssnar på dem. Och allt för ofta fördömer vi tankar som är skrämmande för oss. Jag tror inte att vi som har samlats här är de värsta av de värsta när det kommer att fastna i sina tankar. Men som många av er antagligen vet, men inte alla, så är jag själv inte utbildad inom teologi utan om naturvetenskap. Och jag ser dagligen en, vad jag skulle säga, en onödig kamp mellan kristna och naturvetare. De verkar liksom, både kristna och naturvetare är många som känner att vi måste vara motsatser av någon anledning. Och det finns inget egentligen jag kan se till det här. Visst finns det vissa kristna som tror att jorden inte kan vara äldre än 6000 år. Att jorden nödvändigtvis skapades på 6 dagar och så vidare och så vidare. Och jag säger inte att det är fel. Jag säger att naturvetenskapen säger något annat. Men jag tror bara att många är rädda av att tänka ens på något annat. Och det här handlar om båda sidor. Många naturvetare tror ju också att det är ett krav för att vara kristen att ni måste tro det här. Ni måste vara emot allt vi säger. Men jag hade till exempel en väldigt intressant konversation med en släkting som precis som jag är kristen naturvetare. Hon pratade om första Mosebok, om skapelseberättelsen. Och hon sa, precis som jag själv har tänkt, att det kanske är mer en liknelse än en exakt historia om exakt så här hände det. Hon föreslog att det var lite som att försöka förklara något avancerat för ett barn. Om ett barn hör talas om gravitation och frågar vad är det? Då säger vi saker ramlar neråt. För det är en ganska bra beskrivning av vad som händer ungefär. Sen när barnet blir äldre kanske de får höra att neråt är väl starkt. Det faller mot jordens centrum. Och sen blir de ännu äldre och liksom nej, jordens centrum. Det faller mot allt som är tungt. Så får de höra när de blir lite äldre att nej, faller. Det snarare böjer tidsrymden. Men det är det inte många som hör. Många här har kanske aldrig ens hört talas om det. Och det påverkar inte era liv heller. Men ändå ställer ett barn den här frågan. Vad är det för någonting? Barn ställer mycket frågor. Det kanske ni har märkt. Ofta ganska bra frågor faktiskt. Och därför ger Bibeln som ett svar på det. Som ser ungefär vilken ordning det kommer. Den säger även att på 7:e dagen vilade Gud. Kan vara en läxa för att det är bra att vila en dag i veckan. Jag tror faktiskt människor behöver det. Och på ett sätt så är det bra. Jag tror det är viktigt att inte vara rädd för ett sånt här koncept. Och det är bra att komma ihåg att våra personliga relationer med Gud förändras dagligen. Jag tror väldigt annorlunda saker nu mot vad jag gjorde när jag döpte mig för 7 år sedan ungefär.
Jag tror fortfarande att Jesus levde, dog och återuppstod. Jag tror fortfarande på att vi ska älska vår nästa. Men mycket har förändrats ändå. Men jag tycker det är lite intressant att titta på Bibeln lite som just det här. En uppfostran av ett barn. Fast när barnet är alla människor, inte ett barn. Många påpekar till exempel att Nya Testamentet är ganska annorlunda mot vad Gamla Testamentet är. Kanske ni alla kan hålla med om. Jag tycker Gamla Testamentet kan vara svårt. Faktiskt, men det är intressant. Men man får komma ihåg att mänskligheten är ganska olika mellan de tiderna. Väldigt olika faktiskt. I gamla testamentet har vi till exempel budorden. Och jag tycker om att likna dem lite mot reglerna vi ger till ett barn. Om vi till exempel tittar på du ska inte tillbe några gudar jämte mig. Så kan ju det lätt tolkas som det finns inga andra gudar så försök inte ens. Ett sätt att tolka det på. Men det är lite som när du säger till ett barn du ska inte äta godis innan maten. De behöver inte förstå varför du säger det här, men det är för deras bästa. På samma sätt så säger vi du ska visa aktning för din far och din mor är ett av budorden. Och det är trots allt väldigt viktigt för oss människor. Jag tror inte det handlar om att straffas för att vi inte gör det. Utan det är en viktig livsläxa. Att lyssnar vi på våra föräldrar så lär vi oss. Och sådana budord som du ska inte dräpa. Du ska inte begå äktenskapsbrott. Du ska inte vittna falskt mot din nästa. Det är ju etik och moral. Sånt som ett barn ska lära sig från sina föräldrar. Och som vi som en art behövde lära oss en gång i tiden. Min poäng är lite så här. Att när en förälder säger till ett barn, inget godis innan maten. Är det lite som tänk på att hålla sabbaten helig. Det handlar om att det är nyttigt för oss. Vi förstår inte alltid varför. Men, och ett barn kanske till och med ser reglerna som orättvisa. Men de är menade med kärlek. Om man kollar i Nya Testamentet istället så säger Jesus att han berättar om regeln som alla regler bygger på. Älska din nästa som dig själv. Det är som när barn har blivit lite äldre och du börjar förklara varför vi har reglerna vi har. Det gör inte reglerna i sig dumma eller bortkastade. Utan det gör bara en förklaring till varför de är här. Älska din nästa som dig själv bygger väldigt mycket på. Så när man lär sig varför de implementeras. Då kan du bland annat se när de inte bör implementeras. När vi ska göra undantag, när vi ska böja på reglerna. Jesus själv till exempel botade ju en blind man på sabbaten. Trots att ett av budorden är att du får inte jobba på sabbaten. Men han har visat att kärlek går före. Den här mannen behöver helande. Jesus kunde göra det. Så vi ska inte hålla så strikt till de reglerna. Även om de är naturligtvis bra regler. Och om vi kan se en sån trend i Bibeln. Varför kan inte då vi acceptera att vi måste förändra oss ibland? Vi vet att vi är människor. Att vi ibland missförstår. Så därför vill jag be er, snälla, tro inte med blind tro på något som någon säger till er. Pastorer är inte perfekta. Jag är absolut inte perfekt. Och därför vill jag påminna er om första Thessalonikerbrevet, kapitel 5, vers 20-22. Där står det, förakta inga profetior, men pröva allt. Ta reda på vad som är bra och avhåll er från all slags ont. Om det är någonting ni ska minnas från den här predikan så hoppas jag att det är det. Bara det lilla bibelordet. Förakta inga profetior, men pröva allt. Ta vara på det som är gott och avhåll er från allt ont. Jag tror att Bibeln är skriven på just det här sättet. Jag har hört folk säga om Gud verkligen är allsmäktig. Varför använder han ett så dåligt kommunikationssätt som en gammal bok? Som ingen tolkar samma vers på samma sätt. Då säger jag precis. Är inte det fantastiskt? Det finns en gräns på hur mycket du kan säga med 750 000 ord. Och om varje vers endast kan ha en mening så blir det inte allt för mycket egentligen för att säga allt om hur vi ska leva, vilka vi är, vad vi ska tro.
Men i nuläget kan varje vers tolkas på dussintals sätt. Varje bok kan tolkas på tusentals sätt. På det här sättet har Bibeln liksom hållit sig relevant i tusentals år. Trots att de första böckerna skrevs för hur många tusen år sedan som helst. Vissa vet vi inte när de skrevs. Allt som sägs till er och allt som jag har sagt till er är kanske inte nödvändigtvis gott. Kom ihåg det. Jag kanske har fel. Eller så kanske det är fel för just dig. Eller så kanske det är fel, det kanske är rätt för dig nu, men kommer inte vara rätt för dig imorgon. Just därför är det bra att komma ihåg det här. Pröva allt. Så jag vill uppmuntra er att läsa Bibeln själva. Be själva. Kom ihåg vad jag har sagt. För det kanske hjälper er just nu. Men pröva själva vad som är gott för er och inte. Över Bibeln pratar vi ett par tillfällen om falska profeter. Att det är just därför vi ska pröva allt som sägs till oss. Och vi tänker ofta att det här falska profeter är en ond människa som vill oss ont. Det kan det vara. Eller så kanske vi alla är falska profeter ibland. Som sagt, pastorer kan ha fel. Kanske är det en förälder som råkar ha fel när de undervisar något. Kanske är det någon som mig, en teologiskt outbildad predikant. Eller så kanske vi alla är falska profeter. Vi kan alla ha fel. Och kom ihåg att även om Gud leder oss så kanske inte varje ord är menat för precis dig just nu. Inte på samma sätt i alla fall. Därför vill jag passa på att uppmana er en sista gång också. Till just det här bibelordet. Förakta inga profetior, men pröva allt. Ta vara på det som är gott och avhåll er från allt ont. Ska vi be tillsammans? Herre, du ser alla som har samlats här. Du ser att de alla har olika relationer till dig. Olika relationer till varandra. Och du ser hur mycket kunskap de får från alla håll. Jag vill be dig, Herre. Hjälp dem att hitta rätt. Hjälp dem att behålla det som är gott. Och se skillnad på gott och ont. Herre, led dem på din väg. I Jesu namn.
Så. Nu kommer vi att gå in i en liten bönestund. Kommer spelas ett par låtar. Och känner er fri. Gör det, det som ni tycker känns rätt. Ni får stå, sitta, gå runt. Det kommer finnas ljuständning och gå och skriva bönelappar nere i hörnet där. Det går att ta emot förbön nere i hörnet där. Och det bryr inte om vad alla andra gör. Det här är en stund mellan dig och Gud. Så varsågoda. Du är mitt begär.
Herre, tack för den här personliga relationen vi får ha med dig, Jesus. Vi vet att våra hjärtan är ofta fyllda av mycket tvivel, men det är svårt att veta exakt hur vi ska tro. Men jag ber att du hjälper oss att stärka den här relationen, Herre. Vi vill lära känna dig ännu bättre, och vi har alla unika relationer. Men jag ber att du hjälper oss. Det kan vara mycket tvivel, och det kan vara tider om man inte tvivlar någonting, och det kan vara tider om man tvivlar fantastiskt mycket. Men jag ber dig, Jesus, att hjälp oss att tro, hjälp oss att guida oss, hjälp oss att leda oss bort från falska profeter och till ditt rätta ord, Jesus. Amen. Så, nu börjar den här gudstjänsten lida mot sitt slut. Men för de av er som vill stanna kvar eller känner sig lite hungriga, så kommer det att grillas lite hamburgare här nedanför. Det kommer även finnas lite korv och kaffe. Och det ryktas om att det finns kaka också, stämmer det? Härligt. Då får man jättegärna skriva upp sig. Det finns en whiteboard här utanför så att vi vet hur mycket vi ska grilla och sånt där. Så att man får jättegärna dra ett litet streck där om man vill ha. Ja, och på onsdag så kommer det att vara sommarkväll här på Bengås. Då kommer det vara musikquiz med Annie Gobel, Robin East och Hanna Nilsson. Då kommer även all den här konsten här inne att bytas ut. Så vill man beundra den här konsten en sista gång, så är det fram tills på onsdag man har på sig. Sen kommer det helt nya konstverk hit. På onsdag kommer även tipspromenaden att bytas ut. Så har man inte hunnit gå den än, så får man skynda sig. Man vill ju inte gå miste om att vinna veckans glass. Nästa vecka kommer det även att vara sinnesrogudstjänst här klockan 18. Och då är det Robert Wedin som predikar. Och som vanligt är ni alla hjärtligt välkomna hit. Caféet och den här utställningen kommer också att ha öppet 12-16 alla dagar nästa vecka. Och nu tycker jag att vi avslutar med att sjunga en sång tillsammans. Men medan vi sjunger så får du jättegärna bidra med lite kollekt. Och då tycker jag att dels ska vi ju självklart bidra till den här fantastiska gården vi har så välsignat fått tillgång till. Men sen är det ju också så att våra vanliga församlingar slutar ju inte att betala räkningarna bara för att vi börjar åka ut hit på sommaren. Så att där nere i hörnet vid utgången så sitter även swishnumren till respektive församling. Man får gå alldeles utmärkt och ge till både gården och sin församling om man vill det. För er som vill använda kontanter istället så går det alldeles utmärkt. Det finns en collectbox och kuvert utanför. Stort tack för att ni kom hit. Och vi ses på grillen igen.
Jesus.